välkomna till en ny video. Idag ringde min nya skola och berättade att jag ska börja på torsdag. Det är lite så när man börjar skola här i Spanien, för man måste köpa lite saker innan. Så allt det här ska vi köpa på bokhandeln. Det är faktiskt ganska mycket. Men jag antar att vi bara går in och säger köp det här liksom. Så vi kör. Men Johan, vad kommer du med här? Alltså, det här är ju ett helt läsår för David, helt enkelt. Men vänta, nu hänger jag inte med. Hade vi inte beställt böcker på en bokhandel? Nej. Det gick inte så bra. Vi gick in och bara, nej, vi har inga böcker, för det är inte starten på terminen. Så de hade inga skolböcker. Men nu har vi dem. Perfekt. Nu kör vi. Ja, nu ska vi se vad som finns här inne. För alldeles för 10 sekunder sedan så kom Amazon och levererade mina, alltså 4 av 5 av mina skolböcker som jag ska ha när jag börjar imorgon. Det är inget betalt samarbete med Amazon. Det här är... Ja, du hann inte se kanske. Vad var det här för någonting? En spansk bok från Oxford. Nej, det var det inte. Det var din engelska bok. Jaha! Det är därför den heter All About Us Now på engelska. Ja. Och... Undrar om det här kan vara... Vad heter det? Valenciano kanske? Ja, för ni som inte vet så måste man plugga Valenciano. Så det ska jag göra. Vi får se hur det går i någon video framöver. Vad är ens Valenciano? Ska du förklara vad det är för något? Valenciano är typ en blandning av spanska och typ Valencia. Nej, det är det språk som man också, förutom spanska, pratar i Valencia. Ja. Och vi är ju regionen Valencia. Ja. Så här ser den ut. Och nu tänkte jag att vi ska kolla lite på insidan. Ser det ut som spanska, tycker du? Orden? Nej. Lite. Ska vi visa lite grann hur det ser ut? Vad har vi här då? Det här måste vara... Det var spanska. Ja. Ah. Så. Lengua plus. Ja. Hej alla barn. Nu kör vi spanska lektion helt enkelt. Comprar resuerdos. Comprar... Recuerdos. Sí. Y disfrutar de la naturaleza. Sí. Så, nu var denna 15 sekunders lektion slut. Nu tar vi rast alla barn. Jag tänkte att vi skulle fortsätta med matte kanske. Ja, det här är spanska boken som man kan se. Får jag visa upp den? Ja. Matte plus står det klart och tydligt där. Och nästan som att man säger matte som på svenska. Ja. Att man, fast matte. Så här, men vi kan visa. För det här är ju ganska precis det du också håller på med i matte. Tiental. Ett tiotal, precis. Ja. Jag tänkte bara snabbt berätta att igår så var vi på besök på min nya skola, så säger pappa nere. Så jag fick träffa typ hela skolan och min klass, kändes det som. Så det var jättekul. Och nu ska vi dit. Aja, vamos. Alltså nu är vi på väg till skolan och alltså det ska bli så kul. Och så här ser vädret ut på morgonen helt enkelt. Klockan är 8:38 och vi är på väg till Sei Habaneras. Sei Haba
planeras. Vi ses där framme. Okej, hej då. Alltså nu är vi utanför skolan och där så är det fullt med barn som ska till skolan och en av dem kommer bli jag. Så nu kör vi. Superspännande. Första skoldagen på nya skolan. Det känns så spännande. Nu kör vi. Nu kör vi. Men du David, hur var din första skoldag? Nu vill vi veta allt. Hur var din nya lärare? Vad heter din nya lärare? Hur var det med kompisarna i klassen? Var det många som var från Spanien eller? Och alltså hur var det med spanskan? Det vet jag att många vill veta. Och du som är så grym på engelska, fick du chansen att snacka någon engelska? Var det någon som kunde någon engelska eller? Alltså bara berätta. Vad har du haft för lektioner? Hur har schemat sett ut? Men så här är det. Du sa ju väldigt mycket de senaste 5 sekunderna. Men din första fråga som jag uppfattar var att du vill veta vad min lärare hette. Min lärare heter Kristina. Är hon... Vad kallar man en lärare då? Professora. För hon är en tjej. Ja, hur är hon då? Verkar hon bra? Ja, det tycker jag. Och vi brukar ju... Det är så att när det är något ord jag inte förstår, då brukar jag få låna hennes mobil och få köra en översättning från spanska till svenska när det inte är något jag förstår. Smart. Men du, klassen då? Hur många var ni? Vi är 21. 21, ja. Men det var så att klassen, när jag kom, för jag var ju besökte dagen innan, då var det ganska så här slamsigt, men det är väl bara för att det är så här en ny person har kommit in i klassen. Men övrigt så känns det ganska bra. Så här var det ju, att det var ju tänkt att jag skulle gå i 4:an. För att då är ja, men liksom alla lika gamla. Men på grund av att min spanska liksom inte är toppnotch så har vi bestämt att ja, men jag ska gå i 3:an. Så fokuset blir lite mer på spanskan. Så spanskan är lite enklare och så. Så då blev det att jag är liksom äldst i klassen. Okej, så äldst av alla i klassen. Men vad är det för gäng då? Var är de från Spanien eller vart, liksom, vart är de ifrån så? Som jag förstår det så är det 2 som kommer från England. Jag tror det var 2 tjejer som kommer från England. Och så är det inte så många som kommer någon annanstans än från Spanien. Jag minns inte exakt, men det är väldigt många som liksom är födda i Spanien. Men det känns väldigt roligt att få liksom känna lite spanjorer. Coolt. Men du, alltså, man förstår ju spanskan, det är ju spännande såklart med spanskan och det är mycket att lära sig och sådär. Men har du hittat någon som du kan typ snacka lite engelska med också, eller? Jo, alltså så här trodde ju jag från början. När jag kom till skolan, då trodde jag liksom det är engelska läraren som kan bara engelska. Men det visade sig att Kristina kan lite engelska. Och musikläraren pratar ju typ full superbra engelska. Så alltså alla kan typ lite engelska. Oh, men för det fanns också så här på schema som jag tyckte såg helt jättekul ut, att det såg engelsk gympa. Ja. Vad var det då? Ja, men det var det var som en vanlig gympa där vi skulle kasta boll och sådär. Men grejen är att som ni kanske hörde att det är som helt vanlig gympa. But med en engelska lärare. Superschysst. Ja, och det kändes jättebra för mig. För jag har verkligen lärt mig jättemycket engelska. Så för mig är det när jag hör någon, när att någon kan lite engelska. Jag bara, halleluja. Men du, jag gissar att det är ganska många som är nyfikna på vad det finns för lektioner och hur schemat ser ut. Ska vi liksom, vart sätter vi in dig? Ska vi klippa in en bild på schemat? Ja. Där. Så här ser det ut då. Och som ni kan se så är det ganska många lektioner. Men som ni kan se så där i mitten så står det patio.
och det betyder ja, men typ rast. Men grejen, grejen som kan skilja sig lite från svenska och spanska skolor är att på den här skolan så är det så att innan man går ut på rast så har man väl 10-15 minuter och får äta ja, men, en macka eller någonting innan man går ut på rast. Sen är det rast i en halvtimme. Men sen är det bara att köra på resten. För grejen är att här på den här skolan så är det bara en rast. Men då är rasten ganska jättelång. Så det är liksom så här 3 lektioner, superlång paus. Plus den där kvarten. Mm. Och så sen är det bara att köra på. Just det, så sen slutar man ganska tidigt. Ja. Vid 2. Ja, och så kan man ju som sagt då välja om man vill äta på skolan eller om man vill åka hem och äta pappas goda mat. Precis. Alldeles precis när vi satt och chillade så plingade Amazon på dörren och kom med min sista bok helt enkelt. Men så här ser den ut. Jag har övat lite i en annan bok i skolan, en kopia. Och då är alltså det här jag jobbar med. Och en sak som jag tyckte var ganska enkel att komma ihåg är femmor. Och det har jag som knep att det är nästan som femmor. Och det är alltså benet som är... Lårbenet? Ja, lårbenet. Så det är det jag jobbar med i den här boken. Men så här ser framsidan ut. På musiken så körde vi en låt. Och då fick vi spela ett instrument. Jag vet inte exakt vad det heter, men jag tror det var typ klangplattor eller någonting. Och då så skulle vi spela med det instrumentet till själva låten. Och jag tror jag kom ihåg ja, men mönstret. Det var så här, för det skulle ju låta som i låten då. Det var si, si, la, si, si, la, si, si, la, sol. För om ni hör du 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 så är det ganska likt det. Men det tyckte jag var väldigt roligt. Nu börjar klockan bli ganska mycket och jag är redo för en ny skoldag. Så ser vi hur den blir helt enkelt. Men tack för att när jag tittar på den här videon och ni ville hänga med lite hur ja, men en dag kunde se ut i ja, men min nya spanska skola. Det har varit jättekul att få visa er. Men vi ses snart. Hejdå, hejdå, hejdå.